Välkomna till Rekat och klart TV och uppsnacket här inför Stryktipset lördag den 19 mars är det va? Eller hur Oliver? Jajamän, det är 19 mars som gäller och det är som vanligt stryktips på lördagar om att sätta tänderna i. Och vi har ju en väldigt klurig kupong att sätta tänderna i som vi sa här. Ulrik, vad känner du här när du spanar in sammansättningen? Att den är, precis som du säger, att den är väldigt klurig och att vi, ja, den som sätter alla 13 rätt här tror jag kommer bli rikligt belönad. Den är en utmaning. Det kanske är en vits att ha ett större system då, en sån här omgång. Ja, det är absolut läge för det. Vi brukar ju här ta ut två spikar vardera, Oliver och Ulrik, och en halv gardering då. Men först och främst, vad säger ni om Chelsea-matchen nummer ett innan vi kliver in på våra rekar? De fortsätter kämpa på trots alla besvär. De gör ju det. De slår ju ut Lille här i Champions League och är klart för kvartsfinal då. Trots då, som du säger, alla problem. Hade ju tur i matchen innan mot Newcastle, lyckades krångla sig till seger. Och nu ska man upp igen då, fast i FA-cupen. Då är frågan om man vaskar den här matchen eller om man går för det. För Middlesbrough är det ju kanske inte århundradets match, men årtiondets match i alla fall. Så att jag förstår alla som spikar tvåan, för Chelsea är ändå liksom, de har lyckats lösa alla problem och kommer från en seger. Men jag och Oliver har på det här systemet valt att inte spika dem. Nej, jag skulle inte heller göra det. Så ni har mitt fulla förtroende där. Jag kan absolut se en skräll redan i match ett. Men Jag vill om bara vi säga går också, man ska in. komma Ja. ihåg att det är en cupmatch också, att står Ja. det kryss i slutet på en sån här match så är det liksom, det blir så här klassiskt, man väntar liksom ut slutsignalen lite också. Och jag kan på bortaplan så också Chelsea liksom i det sista 10, känns det som de kommer liksom inte trycka på allt de har sista 10 för att liksom döda matchen innan 90, utan är det kryss länge så liksom är nog båda lite rädda om det också och få med till slutklockan, så att ett kryss också i sådana här matcher lockar alltid lite extra när man inte behöver vinna efter ordinarie tid. Nej, vi tuggar på här och den första spiken har vi i match två, Bristol City, West Bromwich. Det är väl Ulrik som har hittat den va? Ja, precis. Jag spikar West Brom här. Bristol City är ju ett ganska ojämnt lag och har ju redan då fixat sitt kontrakt. Nu i slutet har de saknat sin bästa mittback, han Thomas Kalas. Han är ju ordinarie mittback även i det tjeckiska landslaget, och det jag har läst är att han kommer saknas han saknas i den tjeckiska truppen, han som möter Sverige nästa vecka. Att det är ju lite positiva vibbar för Sverige och positiva vibbar för VBA. För han spelade ju samtliga fem matcherna när Tjeckien gick till, de gick väl till kvarten, va? De förlorade i alla fall mot, åkte ju ut sen till slut mot Danmark då. De slog ju ut Holland då. Sen förlorade de mot Danmark med 2-1 och spelade han ju samtliga fem matcher. Och är ju liksom en stabil mittback som givetvis är ordinarie i Bristol City. Sen har de med strul och fick tre nya skador sist. Så att Bristol City känns inte stekheta, har redan, som jag sa, det har fixat sitt kontrakt. Medan VBA då, de tänkte ju studsa tillbaka direkt till Premier League. Gick ju på en ny tränare som kom från Barnsley, som tog dem till Premier League-kval, men har sparkat honom, tagit in Steve Bruce. Han fick inte ordning på laget. Men på slutet har det plötsligt fallit bitarna på plats och gjorde säsongens bästa match senast, slog Fulham med 1-0. Så det känns som VBA är på klar uppgång och Bristol City skadeskjutet och ingenting att lida för. Så det känns som en rätt god tvåa. Ja, det är ju väldigt tidigt, låg omsättning. Men står ju två gånger pengarna och West Brom.
tycker det är rätt bra odds man kan raka tvåan också. För känslan är att de har hittat det nu och de måste fortsätta. De kan liksom inte nöja sig med kryss, för de jagar ju den här kvalplatsen till Premier League. Så att det, där går man inte för 0-0, utan där, där kommer man gå all in för att vinna. Yes, och ett lag vi pratar om väldigt ofta, kanske för ofta, Hull tar emot Luton och Oliver går såklart emot Hull. Ja, men här är det också så vi pratar om ett lag som kommer göra allt för att vinna, det är Luton i den här matchen. Hull har ju säkrat kontraktet och ja, och blandar och ger, måste man säga. Jag orkar inte tjata mer om spel. Visserligen kan de sticka upp lite då och då, men de hade en period på mitt på säsongen och de såg helt okej ut till slut. Men nu är de tillbaka till att blanda och ger och ska möta till Luton här som slåss av de här platserna i toppen. Och nu när vi börjar närma oss de sista omgångarna också, så vet man ju att liksom, det kommer ju vara på liv och död för de här lagen som ska slåss om de här Premier League-kvalplatserna och playoff-platserna och så vidare. Luton vann senast med komfortabla 4-0 mot Preston, på visserligen på hemmaplan. Nu ska de åka på bortaplan, men Luton är ett lag som är ganska roligt att titta på. Det händer lite saker när de spelar på i positiv bemärkelse. De vill liksom göra någonting av matcherna och låter inte bara motståndarna få bestämma, och därför tror jag det kommer passa, trots att det är bortaplan nu mot ett Hull som är kanske lite mätta. Visserligen vann de sist mot Coventry i veckan här, men Coventry är också opolitliga. Det är hemmaplanen då som skulle kunna vara någonting för Hall och tända till lite på, men mot ett lag som spelar med kniven på strupen så kommer liksom göra allt och lite till i sådana här matcher nu när det börjar närma sig de 10 sista omgångarna. Då finns det liksom ingen anledning för att slösa sträck i den här matchen när det är så svårt på övriga håll, även om det här kanske står i 2.48 på oddset, så att det är liksom ingen bomb eller någonting, men det är ett drag som jag kommer att luta mig mot den här omgången när det i övrigt ser väldigt svårt ut. Så att spik på tvåa på Luton, och det känns faktiskt bra i magen. Magkänslan är bra på Luton i alla fall. Ja, och du, när man pratar om raden igen, vi har ju ett par League One-matcher där mot slutet, eller rätt så många till och med, avsluta med en Svenska Cupen-match. Men jag menar, det är handen på hjärtat, så vi har ju såklart bättre koll på Championship än vad vi har på League One. Och det är inte så konstigt, och det tror jag att typ hela svenska folket förstår och har samma känsla också. Så att vi behöver spara helgarderingar och uppgraderingar på de matcherna. Den spiken som följer är matchen under där, och Reading mot Blackburn. Och det är ju Oliver som har den också, va? Ja, återigen faller in på tvåan här. Man går lite emot vad man har sagt liksom hela tiden innan, att tvåorna är farliga på Championship och så vidare. Men här också. Den här gången är det två lag som verkligen har att spela, för Reading slås i botten och Blackburn i toppen. Men man har varit med så många gånger för att när botten och toppen möts i sådana här viktiga matcher, så man har dels marginalerna mot sig när man är bottenlag, oavsett vad man säger om det. Det studsar alltid emot och det liksom flyter inte riktigt. Blackburn topplag, och det här, även om deras form inte är superbra, så är det här en match de måste vinna. De liksom måste gå in. Det här är en all-in-match. Vi brukar prata om det i Championship. Vilka matcher är all-in och vilka matcher är liksom mer ta sig igenom. Ja. Och det här är en all-in-match för att ha kvar de här playoff-matchen eller tabelläget. Och möta Reading som de har inte sett bra ut. Visserligen så någonstans, så viss hemmaplan. Ja, det är alltid tufft att åka dit och spela mot dem. Men återigen på en tuff kupong och där botten möter toppen, och där egentligen spelarna är, om man lägger ihop hela laguppställningarna, så har Blackburn ett bättre lag än Reading på pappret. Och då är en sån här viktig all-in-match, som jag säger, då tar jag ställning här också till 2.30. Så att det är två järva spikar, men någonstans får man göra så här på den här kupongen, och det är dessutom 2-2, men jag tycker ändå det känns bra, så att ja, jag tar ställning här helt enkelt. Ulrik, lägger du veto mot det här eller känner du?
starkt. Nej, men det är ju en, precis som ni varit inne på, det är så pass svår rad så man måste ta ställning någonstans. Så att jag förstår Olivers feeling här. Mm. Sen är det som sagt, Reading är ju ett lag som slåss för sin existens, så det är liksom, som alla vet, det är ju ingen walk in the park här. Så att ja, en intressant tvåa, så säger jag väl. Mm. Det är ju väldigt spännande där i botten alltså. Mm. Det Barnsley är ju faktiskt med Poja är ju hack i häl nu. De är faktiskt bara 2 poäng ja. Efter Reading, så att det känns förbannat skönt för Poja efter den starten. Där ser man också att vad viktigt det är för en tränare att få behålla förtroendet fast man startar med en 9-10 utan seger. Mm. Och att, liksom, att det första, man behöver inte få sparken efter så pass kort tid. Man får ju oftast det i den serien. Mm. Men nu lever ju Barnsley. Så att, ja, räddar han redan upp det här, då blir han väl inte helgonförklarad, men det är ju jävligt bra gjort. Mm. Ja, men också kollar man på Blackburn och eller Barnsley och Reading så är det ju verkligen momentum. Alltså tittar man hur de ligger och Barnsley fått jaga underifrån hela tiden och Reading trodde verkligen inte inför den här säsongen att de skulle ligga där de ligger med de här omgångarna kvar, så att det är otroligt press och det är inte alltid enkelt att spela. Det är nästan skönare att vara Barnsley i det här läget och kunna spela mer avslappnat, och eller, mer avslappnat kan man inte spela, men som är jagande lag helt enkelt mot det här Reading som med press helt enkelt. Jag ser nästan pressen som större i det här fallet än något annat helt enkelt. Kan tynga ner dem. Ja, precis. Barnsley har ju varit typ uträknat också, så att de har väl på något sätt allt att vinna. Ulrik, berätta gärna om din andra spik. Mm. Swansea är ju liksom, de har ju spelat samma fotboll sen Potter var där då, som spelar ju en Brighton-inspirerad possession-fotboll där man ligger på mellan 60-70% i bollinnehav. Mm. Men i den här serien så betyder inte det att man vinner, det betyder inte någon serie, men i den här serien där det är extremt mycket långbollar och fysiskt spel så betyder inte det att man alltid vinner matcher. Men jag tycker att det har sett bättre ut på slutet. Man har fixat sitt kontrakt och man kan spela ut lite mer. Och jag ringade in den här ettan tidigt redan innan de vann. Sen vann de ju i helgen borta mot Peterborough. Mm. Eller i veckan här borta mot Peterborough. Så då kommer man stärkt av den segern också. Slog de med 3-2. Så att de har haft lite smygform en längre tid. De har 4 segrar på deras 6 senaste matcher. Och en av de 2 förlusterna, det kom ju hemma mot Fulham när man åkte på ett rött kort i 0-0-läge. Så att Swansea ser rätt fina. De som sagt spelar med väldigt stort bollinnehav och är roliga att titta på och har börjat få utdelning och som sagt spelar helt utan press på sig. Birmingham är väldigt skadebenäget, ligger långt ner i tabellen men har ju samlat ihop sina 41 pinnar. Är då ju då 11 poäng för Barnsley som vi har pratat om. Så de är ju mer eller mindre klart för nästa års spel i Championship och tränare Lee Boye pratar redan om nästa säsong vilka spelare som behövs in och sådär. Sen har de också fortfarande mycket skador, fick ett par nya skador sist och någon avstängning i dansken Pedersen. Jag tycker att mycket talar för den här ettan. Verkligen, det känns som en stark etta på den här raden. Det är ju verkligen inte så att Birmingham är i något akut läge. Det är ju inte i teorin klart, men typ så. Det ska väldigt mycket till om Barnsley går rent här och tar sig förbi. Så att det var verkligen en bra etta. Och jag, som du sa, just Swansea är ett lag jag själva tyckte om väldigt länge på den här lägre nivån. Spelar en fin fotboll och walesiska liksom, klubben där. Så, ska vi titta på halvgarderingar också? Och vi börjar med, det är Oliver som börjar va? Ja, match 6, Stoke Millwall. Här ska jag jobba bort en favorit på den här kupongen, för Stoke är tydligen favorit på stryktipset här. Det kan jag tycka är lite
Ja, jag tycker det ska vara jämnare helt enkelt. Så att jag kommer plocka bort Stoke och spela lås på kryss 2 på Millwall. Mm. Och om man ska ta då motiveringen helt enkelt. Millwall, massa att spela för. Har playoff-chansen inom räckhåll och massa att spela för. Stoke, inte så mycket att spela för. De är ganska där de ligger, ganska komfortabelt i mitten där. Så att göra någonting åt det. Tittar man på formen så har de helt motsatta form. Stoke, 4 torsk, 2 oavgjorda på de 6 senaste. Millwall, tvärtom, 4 vinster och 2 oavgjorda på de 6 senaste. Jag tycker man övervärderar Stokes chans det här mot Millwall helt enkelt. Och visserligen, Millwall är inget lag som liksom går ut och vinner med 4-5-0 och spelar någon bländande fotboll, utan de gnetar och krigar och vinner 1-0, 2-0, 0-0 och så vidare. Mm. Så att, och vi har varit inne på det också tidigare. Det här är en match de har allt att spela för. Kommer bli en tight match, men vågskålen ligger på Millwall här. Och jag skulle inte alls förvåna mig om det blir ett kryss i den här matchen. Och då får Millwall på form och på motivation, så känns det bra. Och när då Stoke spelar till 2,30 och de andra är över 3 gånger pengar på båda två, och sträcken kommer förmodligen bli därefter också, så tycker jag det är ett bra värde att koppla greppet på den här kupongen. Någonstans måste man försöka plocka bort lite favoriter, och jag gör det match 6 på Stoke helt enkelt. Jag vet att Ulrik gillar ju Stoke och så vidare, men här får vi spela utan Stoke den här gången. Mm. Ja, de har tappat i Stoke. Det är bara ge upp dem nu. Det är rätt. Sen är det väl så här. Jag tycker det känns bra att ta med krysset där, i och med att Millwall är väl kanske inte ett lag jag litar fullt ut på. Att de ska liksom, länge sedan de var i toppen av Championship, jag kan inte minnas sist. Och det kan ju finnas en risk att det knyter sig, men då är ju i deras fall, kryss är ju inte fullständig katastrof, det är en del matcher kvar. Så att det får man ju väga in också. Att om de inte får en bra start på den här matchen, så kanske de får nöja sig med ett kryss. Jag tror de är smånöjda i känslan med kryss. Grymt. Som sagt, det är bara 2 poäng upp till den här playoffplatsen, så att ett kryss eller bara poäng, så att man kommer vara med i det här racet så länge man plockar poäng i matcherna helt enkelt. Mm. Det är korrekt. Och sist men inte minst då, match 13, den enda svenska matchen på kupongen. Ulrik, du har Hammarby favör. Ja, jag försöker låsa den här matchen på med ett kryss här. Jag tycker Bayern kom i underläge i kvartsfinalen här. Vi lyckades vända på steken mot Norrköping då med 3 mål, eller gjorde 3 raka mål och gjorde med 2-0, vilket är väldigt starkt. Nu får man spela på Tele 2 igen, och extremt mycket folk kommer ju bära fram dem här till en cupfinal i tanken då. Jag tycker att Elfsborg har ju gjort det också bra, men de var illa ute mot Göteborg. Sanna hade ett skott i ribban vid 0-0 läge, och Aiesh hade ett bra läge, och Göteborg håller ju inte alls den klassen som Norrköping gör heller. Så att jag tror att det är lite upp till bevis för Elfsborg. De har inte haft någon en speciell tuff grupp här, så att jag är inne på Bayern här. Jag tror att de har ganska bra chans att vinna matchen. Jag känner lite att nu när det rustas till höger och vänster, och snacka om Isak Kiese Thelin till Malmö såklart, och Sead Haksabanovic till Djurgården, Gudetti verkar vara klar för Gnaget, och sen har du Hammarby som har gjort sitt. Elfsborg tror jag också behöver göra någonting extra nu. Det skulle kunna vara Viktor Claesson som är klubblös och sådär. Men annars så tror jag inte att de har något med topp 3 att göra faktiskt den här säsongen. Det finns andra lag som ser starkare ut i min bok. Ett av dem är Hammarby som jag tror har träffat rätt äntligen på tränarsidan där med Cifuentes som jag har följt under några års tid, och han är faktiskt riktigt bra. Tydlig och liksom en tränare som kommer få sina spelare förstå vad han vill få ut av dem. Och där gick lampan igen. Så att... Nej, Hammarby till mot final.
Ja, det känns väldigt lite så. Och om vi tittar på hela kupongen här då, en gång till ifyllda rader. Vad säger du, Oliver? Nej, men jag faktiskt håller med om Ulriks halvgardering här på Hammarby. Jag bara klickade i den själv faktiskt först tills jag hittade mitt drag där på Cavott Stoke. Så den är jag helt övertygad om. Och sen om ni vill ha topp två i Allsvenskan så kan ni få den nu. Det är Malmö och Djurgården som kommer sluta topp två i Allsvenskan. Så att resten behöver ni inte orda om. Nej, vad säger du, Ulrik? Kalmar blandas in, eller? Nej, jag tycker de blev lite synade sist. Trots allt så är det lite tunga tapp. Men nej, Kalmar får nog vara nöjda om de kommer topp 8. Jag är mer intresserad av att gå för Ljungskile i den södra ettan. Ja, det kan vi säga. Det kommer bli en otroligt häftig serie i alla fall. Det är många bra lag och många härliga matcher här på västkusten som kommer att avgöras. Så har ni vägarna förbi så skulle jag varmt rekommendera era torg till Skarsjövallen eller någon annan bortamatch där vi ska försöka plocka med oss alla poängen. Är det Gais lagets att slås? Gais, Falkenberg är ju också där. Sen är det ju, ja. Sen är det de lagen som var i toppen förra året. Det var Oskarshamn och Trollhättan. Men man vet att det är en otroligt jämn serie. Så att det kommer bli härliga matcher. Det kommer vara en otroligt jämn serie, kan jag lova. Grymt. Och Stryktipset blir nog otroligt jämnt också när man Ja, ser till raden. jag tror att det kan bli jämnare än Södra till och med. Så att, Yes. Ja, men slutord får det bli så. Och andelar köper ni som vanligt på rekatochklart.com. Och ni får gärna följa oss på YouTube, vår kanal, och prenumerera på den så att ni inte missar någonting från oss. Grymt, grabbar. Då säger vi så, önskar alla en trevlig helg. Trevlig helg. Ha det gött.